Business Arena är ju ett unikt tillfälle för Locum att träffa hela branschen som samlas här under 2 dagar. Och för Locum är det jätteviktigt att få tillfälle att informera och attrahera branschens kunskap för att vi ska kunna få den hjälp vi behöver att förverkliga vårt samhällsuppdrag. En tydlig trend är ju att vi rör oss från ett kunskapssamhälle till ett nätverkssamhälle. Och det finns inte så många bättre tillfällen att nätverka än här på Business Arena. Och därför är det jätteviktigt att vi på Locum tar en aktiv del i det nätverkandet. Så välkommen till vår monter här på Business Arena.